Landskrona Boys från Superettan tog emot Åstorps FF från Division 3. Det blev en förhållandevis jämn match ändå som hemmalaget Boys vann med 1-0 efter mål av Viktor Ekblom i den första halvleken. Men tränare Bobby Alm Nilsson i Åstorp surade inte. Åstorp har precis förlorat med 1-0 på Landskrona IP mot Boys i DM och det tycker Bobby Alm Nilsson var då. Det är egentligen skit om man ska vara helt ärlig, men prestationsmässigt så är jag är så stolt över grabbarna idag, så finns faktiskt inga ord för hur de jobbar och tar in matchbilden där. Och vi är vassa idag, vi skakar om dem lite här. Framförallt visar vi att vi är bra tränade, sista 20 så steppar vi upp. Självklart gör de lite byten här, men vi är ändå väldigt duktiga, vi är med hela matchen idag. Vad är det som väger över för Boys fördel, tycker du? Alltså, det är ju deras rörelsemönster, deras, alltså, man ser dem är taktiskt skickliga och de har vassa spelare självklart. Samtidigt så, jag har också jävligt skickliga spelare som är vassa, så det ska jag säga. Och ni var inte, ni hade några halvchanser och inlägg så där att faktiskt kunna göra mål också? Absolut, jag tycker bättre resultat. Jag håller med, jag tycker vi blir blåsta på två straffar idag, men så är det. Hade vi haft den randiga tröjan så hade vi fått två straffar med oss, så det är lite det som är skillnaden. Okay. Var det den där halvhandssituationen där det tänkte? Ja, det räcker med halvhands, då är det straff alltså. Den går in alltså. Du, när man spelar de här DM-matcherna mot motstånd som är betydligt högre upp i seriesystemet och sånt där klassiskt lag, hur förbereder du grabbarna? Hur tänker ni inför en sån här match? Är det liksom gå ut och njuta eller är det liksom parkera buss och hoppas på en chans? Nej, vi gick faktiskt in med mentaliteten att vi trodde vi skulle vinna. Alltså det är en sån grupp vi jobbar med och som vi började med förra året, att vi vill vinna varenda match vi går in till. Sen kan det låta dumt när man möter ett super. Vi säger Glemmingebro i botten på Division 6 också. Ja, men lite så är det. Men vi trodde på det idag. Och grabbarna tror på det i, vad är det, i 3-4 minuter idag. De tror på det. Det är väl det som är det svåra, att gå ut mot ett motstånd och fortsätta tro på det trots att det kanske, man kanske inte räcker till i närkampen, löpningar och tempo. Ja, självklart är det. Alltså det här 1-0-målet de får där, det kan släcka många lag. Men vi växer alltså. Det är liksom det jag tar med mig framförallt, att gruppen har börjat bli så stark så att det gör inget om vi släpper in ett mål. Liksom, vi bara tuggar vidare och vi vill spela och vi vill, låter kanske konstigt, men vi vill kötta också och det tillhör fotbollen då. När man går sportjournalistskolan och lär sig grundkurs 1A och ska intervjua mot det lag som har förlorat, så är frågan: vad tar jag mer från den här förlusten? Men jag misstänker att just i det här fallet så är den frågan relevant. Mm. Alltså, samtidigt så är det så här, det grabbarna tar med sig, det är också hur skickliga alltså boysarna är då också. Alltså, det är viktigt att ta med den aspekten också, att det är väldigt skickliga fotbollsspelare vi möter där, och där är mycket att lära för grabbarna också, att se hur de jobbar liksom med sin första touch och sitt rörelsemönster och allt. Och alltså, idag är det liksom en bok de lär sig lite också, fastän det är över 94 minuter bara, så är det en liten bok. Med det sagt så vi har en 17-åring som startar idag som är otroligt duktig, man kan tro han är 17. Erik Wedholm, felfri idag, totalt orädd, tar den här matchen med storm och växer för varenda match, en tränars dröm faktiskt att ha. Ni har ju efter 11 omgångar i serien, halva serien alltså avverkad, som ni kommer att lagt er på en kvartplats nedåt. Om vi tittar på det sammanhanget, vad kan ni ta med från den här matchen in i det fortsatta seriespelet? Rent konkret alltså. Ja, rent konkret är det liksom, alltså, vi har bra mentalitet. Nu förlorar vi mot Vinberg här i lördag som ligger nummer 1 och liksom förlorar med 1-0. Vi har en jättebra match och vi tar med det till denna. Liksom, det är bara små saker vi ska rätta till egentligen sen liksom. Jag är inte orolig för den här gruppen och jag har stor tro på dem, och framförallt så tror de själva på det också. Det tycker jag är en viktig detalj, att de tror på det. Måndagsträning var liksom så här wow. Så det liksom, det är inget som hackar, utan det är bara poängen ska trilla in. Det är liksom, det är små detaljer ibland. Och ni har en viktig match mot Ytterby på lördag. Ett av de lagen som liksom säger, ligger i er region precis ovanför kvalstrecket där. Yeah. Kan ni ha nytta av att ha mött Boys idag så pass tätt?
Ja, men det tror jag. Man tar in den här liksom farten och flänget och liksom glöden de har just nu. Vi är i bra form, vi har bra tryck i kropparna, bra huvuden. Så förhoppningsvis så har vi en liksom lite lättare träning imorgon där. Sen växlar vi ut på lördag där. Det ska inte vara något snack. Sista frågan. När man spelar sådana här cupmatcher som det ändå är och får möta ett lag som är från mycket högre upp i serien. Vill man möta dem på en sån här arena borta eller ska man tvunget ha dem på hemmaplan? Det finns en diskussion kring det där. Vad tycker du? Alltså, självklart vill man egentligen ha dem hemma, men samtidigt så denna mattan här och denna alltså, arenan är ju också mysig i Landskrona. Så det är också mysigt. Här kommer ju mycket folk här idag, vilket är roligt för grabbarna också att få uppleva liksom, att det är mycket folk, mycket tryck, alltså mycket reaktioner. Ja, det är till och med Division 6-lag i Vinslöv som får möta Division 1-lag ja, på Malmö stadion. Det måste ja, också vara en grej, tänker jag. Ja, men det är, liksom, det är roligt för grabbarna att få spela på IP här idag. Det är också viktigt. Det är sådana här arenor de ska jobba på i framtiden för vissa förhoppningsvis också. När den här säsongen är över, vad hade du varit nöjd med då för Åstorps del? Rent resultatmässigt. Europa är kört nu. Europa är kört och det är riktigt tradigt alltså. Men ja, nej, men vi vill vara ett bra division 3-lag. Inget snack om saken. Det ska vi vara. Det får kosta vad det kostar vill här nu. Med kroppar och själar och allting. Att vi ska vara ett bra division 3-lag när säsongen är slut.